Men jag förstår inte riktigt. Kan du, du berättar alltså att det är vetenskapsmän som har byggt den här. Snälla då, du måste ju lyssna på vad jag säger. Har du sett en båt en gång? Jag har sett en båt. Ja, där ser man. Hörru, det är för att förstå Big Bang. Ja. Det börjar ju med absolut ingenting. Ja, absolut ingenting. Titta på mig nu. Mm. Ingenting. Ja. Puff. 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 Ja. Det börjar med ingenting. Vi kan inte tro att det är puff där. Det var jag som gjorde det. Nej då. Man får gå ner till det lilla. Ja. Och alla, alltså, först har du elektronsystemet. Kan du det? Elektronsystemet. Ja, det är väl elektron. Det. Alltså. Vi pratar inte alls om det. Utan du går ner till de mycket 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 mindre saker. Okay. Menar du kvantfysik? Nej, jag pratar om vindrutetorkaren på min bil. Man bara helt och hållet.